Hej och välkommen till Bubbel och vin. Med avsnitt 5. Och nu har vi kommit tillbaka till Sverige. Japp. Och idag tänkte vi gå tillbaka till bubbel och dricka en cremant ifrån Bourgogne, var det va? Det är en cremant ifrån Bourgogne, ja. Mm. Bourgogne som ligger där vid städerna Lyon och Dijon bland annat. Ja. Så framme ska du få se, hur flaskan ser ut också. Det där är flaskan. Där har vi den. Ja. Vad heter den egentligen då? Barton Augustier med min fantastiska franska Cremante Bourgogne. Cremante Bourgogne. Om du öppnar den så kan vi väl prata lite mer. Ja, du kan prata med sig öppnar. Ja, men precis. Ja, det blir bra. Det blir bra. Cremante Bourgogne som sagt är tillverkad enligt den klassiska metoden som i mångt och mycket, eller nästan överhuvudtaget, påminner om champagnemetoden. Vilket innebär att den lagras på flaska i 9 månader, va? Ja, det är så här att den först så lagras den en gång och sen så lagras den på flaska. Och en cremant ska då lagras minst 9 månader. Så var det, 9 månader. Den här är då lagrad i 1 år. Mm. En champagne ska lagras minst 15 månader. Mm. Så att det låter ju lovande. Ja. En cremant är ju oftast billigare än vanlig champagne, en riktig champagne. Och du har ju lite med lagringen att göra. Det går inget bra för dig. Nej, det går inget bra för mig. Men snart så. Mm. Skammen är som ger sig, men jag kan ju ta ett verktyg. Jajamän. Ja. Nej, men som sagt, det är väl en... har väl fått namnet sneak champagne ibland också. Ja. Men den påminner ju väldigt mycket om en champagne. En riktig champagne. Ja, champagne, det är ju det typiska med den, det är ju att den är tillverkad i området Champagne. Ja, helt enkelt. Den här kan ju vara från andra ställen än Champagne då. Ja. Fast den här är från Bourgogne då. Ja, det området. Det fanns en hel del andra ställen. Men vi kan ju vara övertygade om att vi är i Frankrike i varje fall. Jajamän. Så att vi har gått upp ett land nu från Spanien till Frankrike. Ja. Nu ska ni se här, nu börjar saker. Det blir ingen sabrering. Nej. Det kan vi lova. Det kommer en annan gång. Vi får ta det en annan gång. Ja. Då har vi sabreringskurs kanske, fast vi vet inte så bra för oss själv. Men nej, vi kan ju testa. Vi har nog ingen sabreringsvärde än så länge heller. Det kan vi skaffa. Mm. Nu ska vi se här. Nu får vi snart och vi hoppas att den inte är så skakad den här också, så ja. Mattan får sig en duvning. Ja. Mm. Håll i hatten. Håller du i glasen här då? Ja. Jajamän. Och den här lilla delen då på champagneflaskan, den kallas ju grimma. Det är den som håller fast korken så inte den sticker iväg. På samma sätt som en grimma håller fast en häst. Så ska vi se. Ska vi se hur det går. Här kommer den. Ja, det där lät ju alldeles fantastiskt. Och så när man fyller på så är det bra om man lutar glaset lite grann som vi gör här. Så behöver det inte bli så jättemycket skum. Det kan vara trevligt också i och för sig. Och så när man då ska fylla så har vi fått lärt oss att man ska göra så här. Mm. Nu är lite vinglig så nu har jag fingrarna under där så att jag håller lite balans i flaskan. Ja. Där har vi den. Så. Och vad hade vi för druvor i den här då? Jag tyckte du kom fram till att det var Pinot Noir och Chardonnay. Chardonnay, jajamän. Vi är lite osäkra på fördelningen men vi har den blandningen. Vilket är väldigt klassiska druvor för bubbel. Ja, precis. Klassiska för franska bubbel. Ja, franska bubbel, ja. Precis. Och ja, den bubblar fantastisk. Som om det vore på tv. Ja. Jättehärligt. Fin färg hade den också, lite så här halvgul. Precis, det blir alldeles underbart i den här sensommarsolen som vi har här. Efter allt regn som vi har haft. Ja. Ja. Vad tror du om doften då? Har jag lärt mig att det heter nu. Dofta. Dofta. Ja, precis. Bröd. Mm. Citrus skulle jag vilja säga. Lite kexig brödsmak. Mm. Eller doft, bröddoft kanske jag ska säga. Jajamän. Ta och smaka den. Ska vi göra en liten klojk också? Det var dåligt. Vi har dåliga glas tror jag. Det är som plast. Precis. Vi kanske tar picknicksglasen nu. Nej, det tror jag inte. Nej. Skål. Skål. Oj, vad det bubblar. Det var... rapsade till rätt bra i munnen. Mm.
tror jag måste ta den till så jag får smaka det. Ja. Ja, jag vet inte. Den var... Härliga bubblor var det. Ja, härliga bubblor, men det var inte sådär gigantiskt mycket smak, tycker Nej. Jag. Nej, det var det inte. Det doftade mer. Det är absolut inget fel på smaken, men alltså... Mm. Det finns många bubblor som har mycket mer smakkaraktärer, kan man säga. Lite sträv, lite grejt nästan i. Ja, lite. Jag tyckte jag hade som sagt citrus i doften och den kommer nog fram i smaken också. Ja. Men lite så här, man säger grejt, det här vita i köttet och skalet. Ja, sen är det trevligt att det är någon som håller på att trimma bilen här bakom. Ja. Men det får man stå ut med när man håller på med sånt här. Ja, men precis. Och vad provar vi äter till det här då? Ja, vi hade ju planerat en toastkagen. Jajamän. Och nu blev det en toastkagen, fast vi la bröderna på sidan om. Tänkte de blir så mjuka ifall det finns. Ser väl rätt härligt ut det där. Och vi vet att det brukar passa rätt bra till bubbel. Inte minst kremant och champagne. Mm. Och sen så, med tal om räkor också så har vi då en kompis. Han brukar göra så att han skalar en massa räkor. Ja. Stoppar in i munnen när han ska äta lite champagne eller bubbel. Och så hejar han i bubblet. Ja. Och då bara sprakar det till. Han mer eller mindre fyller munnen med räkor. Och sen fyller han på. Och sen fyller han på med, i hålrummen runt omkring med champagne. Och jag kan säga att vi har provat det. Det är kanon. Det är riktigt bra. Men då är det egentligen en riktig champagne. Då ska det nog vara en riktig champagne. Ja. Men bubblorna var ju så champagnerik, men det var inte så mycket smak. Nej, precis. Det var där som den skiljer sig. Mm. Vi tar och testar det här innan vi avslutar, va? Ja, det gör vi. Tycker jag. Vad svårt då. Jag gör så här om jag tar på lite. En hemmagjort och skagen med lite rom och grejer på här. Får vi se. Ja. Toastkagen och den här, det smakar inte på något sätt dåligt, men jag tycker bubblet försvinner nästan. Ja, men det var ju försvann ju utav det här. Ja, exakt. Och det är klart att det försvinner ännu mer när man tar någonting till. Mm. Sen är det är ju så här också att när vi väljer viner så går vi oftast in på bolaget eller så beställer vi någonting. Och vi provar oftast inte innan, utan vi läser på lite och testar och ser vad det blir. Och sen chansar vi rätt hårt. Ja, alltid. Så när vi öppnar flaskan här så kanske det ibland är första gången vi dricker det här vinet. Ja, precis. Så vilket det var med det här. Det var det här. Ja. Men vad kan bli fel en torsdag med fint väder och man dessutom får lite bubbel? Ja, det var inget fel på det. Nej. Det var inte jättemycket smak på det. Nej. Så. Men då ger vi oss så. Jag tror vi ger oss så där. Och vi tackar för oss. Och så sen hälsar vi välkomna om en vecka. Så får vi se vad vi hittar på då. Ja. Skål!